Nu inför riksdagsvalet har det hot som vissa riksdagspartier utgör mot yttrandefriheten diskuterats. Yttrandefriheten har en ganska stark ställning i Sverige, men visst blir den utmanad ibland. Här kommer min lista över de 5 hot som jag har identifierat mot yttrandefriheten under valrörelsen. Sverigedemokraterna. När Jimmy Åkesson säger att om han hade varit chef på Sveriges Radio P3 så skulle han lägga ner den kanalen. Det här hotet skulle hamnat lite högre på listan om man till exempel hade sagt att han i egenskap av politiker tänker verka för att lägga ner P3. Plats 4. Socialdemokraterna. Genom att köpa riktade annonser på sociala medier, så kallade dark ads, med budskapet att den som röstar på Centerpartiet eller Liberalerna gynnar mörka krafter, skapar man misstro bland de väljare som är mest besvärade av att gynna mörka krafter, nämligen de som kan tänka sig att rösta på Liberalerna eller Centerpartiet. Plats nummer 3. Vänsterpartiet. Nu i augusti rev Ung Vänster ner Moderaternas valaffischer i Staffanstorp, vilket ledde till en polisanmälan. Moderaterna fick alltså inte samma förutsättning som andra partier att få ut sitt budskap inför valet. Plats nummer 2. Socialdemokraterna. Också i augusti spred socialdemokratiska politiker skrämselpropaganda på arabiska på sociala medier, där det hävdades att om Moderaterna vinner valet så konfiskerar de era barn. Ett par företrädare har redan sparkats, men inlägget är fortfarande viralt bland arabisktalande. De som verkligen blir skrämda av propagandan kommer att ha sämre förutsättningar att tillgodogöra sig Moderaternas budskap inför valet. Och en bubblare. Alla som anser att man ska få säga precis vad som helst, men att man bör idka självcensur eller räkna med konsekvenser när man till exempel gör narr av islam. En annan bubblare måste vara när till exempel Svenska Dagbladets ledare inte får delas på Facebook på grund av brott mot trivselreglerna. Facebook har trots allt en ganska hög status när det gäller allmän kommunikation och gränsar snart till att vara en del av vår digitala infrastruktur. Och så vinnaren, på första plats, Socialdemokraterna. Så sent som 2017 ville Socialdemokraterna ha en grundlagsändring i syfte att inskränka offentlighetsprincipen som skulle förhindra andra än de som bedriver seriös granskande journalistik att skriva om till exempel fällande domar i brottsmål. Det kanske låter bra, men hur vet vi att till exempel DN är seriösa medan till exempel Samhällsnytt inte är det? Det är för att vi kan gå till källan, åtminstone än så länge.